Okej, vi tar en annan fråga. Hur gammal var du själv när du gick på restaurang första gången? Oj, är det Jonas Gardell som sitter i studion? Åh, det är jag som är Jonas Gardell! Okej. Oj, vilken jäkla chock. Magnus Betnér sitter där borta. Undra vad som rör sig i hans huvud. Åh, vad är Messiah Hallberg imponerad med sina imitationer? Han sker hela koven. Samma ansikte, olika röst. Det är helt otroligt det där. Oj. Är det finbesök i studion? Är det kungen själv? Hopp. Oj, vilken show. TV4 visste inte vad de satte igång. Finns det andra du har på din repertoar? Finns det andra? Ja, det finns statsminister. Säg en statsminister. Okay. Stefan Löfven. Jag heter Stefan Löfven. Okej. Okay. Okej, vad spännande. Ja. Annie Lööf då? Annie Lööf! Nej, förlåt. Hur låter Annie Lööf? Ja, förlåt. Ja. Jag heter Annie Lööf. Jag är konsekvent. Ja, just det. Jag imiterar vem som helst. Okej. Okay. En maskin när det kommer till att imitera. Du är verkligen en maskin. Du kan ju väldigt mycket imitera. Men du, ska vi gå tillbaka till det här? Det är den enda imitationen jag inte kan. Okej. Men du, det här med att... varför blev folk... Förlåt, är det han tjuren? Jag såg faktiskt. Nej, men jag såg... Okay. Ja, just det. Ja. Varför klarar inte folk av barn på restaurang? Det är väl trevligt att ta med sig familjerna? Ja, Ferdinand. Ja. Ja, men ska... Varför klarar inte barn av att vara...